Jag heter Luigi, 46 år gammal och en vinbonde i Piemonte i Italien. Här har ni druvorna. Nästan klara för mitt nya vin som jag ska dela med min nya kärlek. Vi italienare är väldigt romantiska och hoppas att jag kan dela det här med mitt nya kärlek. Mi piace molto la tua compagnia, la tua bellezza, stare vicino a te. Det betyder att vi skulle vara skönt att vara ihop, fina kvällar tillsammans. Hitta kärlek skulle betyda väldigt mycket i mitt liv nu. Och det vill jag verkligen ha nu. Vill du träffa någon av bönderna i Bondesökerfru jorden runt? Gå in på tv4.se och läs mer.